Välkomna tillbaka. Ikväll pratar jag med Linda, Erik och Hampus som är kära i varandra och lever tre tillsammans istället för två hemma i Strömstund. Och det låter ju enkelt, men med tanke på bemötandet så är det mycket svårare än vad man kan tro. Och vad händer framförallt om man vill bryta normen och till exempel skaffa barn ihop? Linda, har ni funderat på det? Alltså ja, det är klart att vi har. Vem skulle bli förälder då? Vad skulle stå på papperna? Alltså? Jag vet inte. Alltså, jag kommer ju göra det. Men vem av de andra vet jag inte. Hur känns det? Att det inte kommer bli båda killarna som blir papper? Biologiskt blir det ju svårt, men som vårdnadshavare och så vidare. Ja, jag tycker att det känns tråkigt att vi inte alla tre kan stå som vårdnadshavare. Alltså föräldrar, det blir vi ju alla tre. Men vårdnadshavare, vi är inte på papper lagligt. Och det känns tråkigt, faktiskt. Det är många sådana saker. Ni skulle vilja ha samma efternamn till också, men det går inte heller, eller hur? Det är jättesvårt. Ja. Vilka andra sådana situationer möter ni när det är tydligt att samhället signalerar två istället för tre? Bara som en sak, som att vi köpte hus. Vi ska skriva papper på banken. Det finns bara två rader. Ja. Ja, det är mycket man inte tänker på. Fredrik Federley, du har ju drivit de här frågorna att, politiskt, att de här nya sortens familjer också ska få juridik som är anpassad till dem. Hur är det du menar? Nu höll jag på att nämna det här ordet månggifte som dyker upp i Centerns idéprogram. Men det fanns ju en botten i det som... Ja, men i grund och botten handlar om... Det var där den diskussionen tog sitt ursprung. Det handlar inte om månggifte, utan det handlar om hur man skapar trygghet i olika familjekonstellationer. Och det kan ju vara ett heterosexuellt par som har skilt sig och de har träffat nya... som blir då föräldrar men inte vårdnadshavare till barnen. Och så kanske de separerar. Då gör ju det att den nya föräldern inte har någon legal rätt till barnet och barnet inte har en legal rätt till sina föräldrar. Och det är ju tyvärr så att det är ju inga som kan hata varandra så mycket som människor som har älskat varandra. Och det är där som juridiken måste kliva in och säga att barnet har rättigheten och tryggheten till föräldrarna. Men det kommer ju också till arvssituationer och annat. Och skulle ni separera så... du har ingen rätt att träffa ett av barnen. Ni har ingen rätt att träffa något av barnen. Eller ett av barnen. Och du har inte rätt att träffa fyra ifall det skulle drabba sig samman. Fastän barnen ser er som föräldrar allihopa. Men hur har du löst det? Du har ju barn i en tresamhet också. Det är du, din man och så barnets mamma. Ja, hur har ni löst det? Vi lever ju liksom i separata hushåll och har ingen sån relation på det sättet som ni har. Men det blir ju ändå en variant på familj, för att vi har delad vårdnad. Och där är det ju så att min man som har varit med hela tiden, det är pappavecka, jag är i Bryssel, bara hemma några timmar nu. Och då är det ju han som bär hela ansvaret. Och vår dotter ser ju ingen skillnad på våra papparoller, utan vi är ju lika mycket pappa. Men skulle det uppstå att vi skilde oss, då har han ingen legal rätt till... Och dottern har ingen legal rätt till honom. Och där ligger juridiken långt efter. Då.